Under de åren så hade vi fått upp ögonen för någonting som heter ADE. Det är Amsterdam Dance Event. ADE har varit en av de bästa ställena för DJs att åka till för att dela ut sin musik till andra DJs, för att få den spelad, för att ge det till andra skivbolag eller signa ut låtar till andra skivbolag. Så Sebastians pappa och Stonebridge åkte till ADE 1999 tror jag det var. Och då hade vi printat upp våra vinyler med våra första demos som vi delade ut. Dansmusiken under den tiden var någonting häftigt, något nytt, någonting som inte alla förstod. Så under de åren så kände man sig extremt speciell om man var inne i dansmusiken. Som tur var så hade vi ju Stene med oss till Amsterdam, så han presenterade oss för alla inom branschen. Han förklarade för oss ganska tidigt att det var viktigt att ha personlig kontakt med de här människorna. Det var inte bara att sitta hemma och göra musik, eller det var inte bara att åka och spela på nattklubbar, utan du måste lära känna de här människorna också, för det är de här människorna som kommer se till att du växer. Så att vi lärde oss ganska tidigt att det är viktigt att komma ut där ute i världen och presentera dig och sätta ett ansikte till namnet. Och det är jätteviktigt. Uppvuxen i Solna, spenderade mycket tid med vänner, gjorde allt förutom att göra det man egentligen ska göra, vilket var att gå i skolan och sköta sig. Vi körde vårt egna lilla race och skapade våra egna aktiviteter, spelade mycket hockey i Solnahallen där nere. Vi spelade mycket fotboll, spelade mycket basket. Vi hängde bara på skolgårdar eller hittade på bus i sådana centrum eller sprang runt i Hagaparken eller spenderade tid uppe i Hagalund. Min mamma och pappa skildes 88. Där min pappa flyttade ner tillbaka till Grekland därifrån han kom ursprungligen. Jag bodde med mamma, hon var ensamstående. 87 flyttade han. Sen träffade min mamma en ny man och fick min lillebror. Så 1989 så fick jag en lillebror som heter Antoine. Extremt jobbigt för en 7 år äldre bror och få en lillebror, för att han precis inser att all uppmärksamhet gick någon helt annanstans. Men ganska tidigt därpå så insåg jag värdet av att få ett syskon. Jag insåg värdet av att få en till familjemedlem, för att jag kunde lära honom allting som jag har lärt mig. Jag kunde visa honom allting som jag hade gjort. Det var häftigt, det var coolt. Så att sen växte han upp, och det är väl fortfarande lite så idag som det var då, att man visar lillebrorsan och vill lära brorsan att göra rätt. Och idag är jag ju en av artisterna på skivbolaget som jag driver. Han gör Under åren som min pappa hade flyttat tillbaka så spenderade jag somrarna i Grekland. Jag åkte dit i juli och kom tillbaka i slutet av augusti till skolan. Och under de tiden fick jag resa dit själv. Jag fick ha en lite sån här gul bröstficka där det stod att han reser själv. Och så fick jag börja åka ner dit som litet barn. Och det var väl där någonstans jag blev världsvan. Jag accepterade flygplan, jag accepterade flygplatser. Jag var helt orädd. Varje år så gjorde jag de här resorna som fick min värld att bli mindre och mindre efter varje gång. Till slut var det ett flyg, en taxiresa eller en bussresa. Jag åkte från A till B. Och det var någonting jag gjorde varje år. Det var någonting jag gillade. Jag gillade att resa. Jag gillade att resa själv också. Min pappa gick bort 1996 nere i Grekland. När jag var nere i Grekland under den tiden. Väldigt traumatiskt. Han var mördad på en nattklubb. Som 14-åring så är det ganska traumatiskt att vara med om en sån grej. Som barn överhuvudtaget, att vara med om någonting som är olyckligt och mörkt. Det ändrade mitt liv ganska mycket. Jag såg på det annorlunda. Jag såg på livet från ett annat perspektiv. Jag såg att livet kan ändras på en sekund. Så att det spelar ingen roll vilka planer som du har i livet.
Det spelar ingen roll hur mycket framförhållning du har. Och det spelar ingen roll hur mycket planer du och din familj har. För på en sekund kan allting ändras. Så att jag kom hem till Sverige till ett samhälle som inte riktigt accepterade att jag gick runt och var ledsen. Där skolan inte alls hade support för mig som ungdom som hade förlorat någon, utan det var mer att jag måste släppa det och komma över det och hoppa in i skolan igen. Och det var där jag bestämde mig att skolan inte riktigt är för mig. Och det var på det sättet jag såg det då. Så att för mig var det ganska enkelt att välja musiken. För att musiken var alltid där för mig. Musiken var någonting som aldrig skulle lämna mig. Musiken var aldrig något som skulle säga till mig att jag ska sluta tänka, utan musiken hjälpte mig att tänka. Musiken vägledde mig genom hela min ungdom. Jag kunde lyssna på en speciell låt beroende på vilket humör jag var i. Jag kunde få en berättad historia till mig från en musiker som jag inte ens kände, som jag kände passade in i mitt liv. Jag tror att musiken var räddningen för väldigt mycket under den perioden i mitt liv överhuvudtaget. För att när man förlorar någon så tidigt så tror jag att, i alla fall för mig, så brydde jag mig inte så mycket om det som hände runt omkring mig. För jag gick alltid och tänkte på det som hade hänt. Men samtidigt som allt det här mörka och tragiska har hänt, så har det någonstans format mig till den människan jag är idag. Och det visade mig att om jag vill göra någonting som jag tycker om, så gör jag det. För att jag kan dö imorgon. Om jag vill göra någonting som jag känner för att göra, så gör jag det. Jag kommer aldrig leva livet där jag kommer ångra mig när jag är i en speciell ålder och säga så här: jag skulle ha gjort det här. Jag skulle ha gjort det där. Och jag fick lära mig det ganska tidigt. Jag kom i ett stadie i mitt liv där jag sket lite i allt. Jag gjorde bara det jag ville göra. Bara det jag tyckte om. Bara det som gjorde mig glad. Sen efter det här tragiska hände med min pappa så var jag själv i Aten. Jag hade ingen riktig support från mina nära och kära där nere. Vart utfryst från hans dåvarande familj. Jag var inte riktigt accepterad för att jag var den förstfödda och jag var hans första barn. Jag hade en kontakt i min familj som verkligen hjälpte mig och såg till att min mamma fick reda på vad som hade hänt och såg till att min mamma kom dit. Sen så bestämde jag mig för att satsa på musiken med tanke på att det var det som jag älskade att göra. Den enda supporten som jag hade under den tiden var min mamma. Hon var extremt hjälpsam när det kom till mig för att ta det beslutet. Hon kände att det var bäst att jag satsade på någonting som jag ville göra och satsade på någonting som höll mig borta från problem. Resten av familjen var inte speciellt hjälpsamma när det kom till det beslutet, för att det var inte ett sätt att tjäna pengar på. Det var inte ett sätt att försörja sin familj på och det var inte ett sätt att bygga en framtid på. Men min mamma stod på sig och bråkade med resten av familjen och sa att det är det här han vill göra, det är det här han ska få göra. Och det här. Du lyssnar till Sommar i P1 i Sveriges Radio. Mitt namn är Steve Angelo. Som ni vet så har jag också varit med i Swedish House Mafia. Swedish House Mafia började väl med att vi var 4 under den tiden. Extremt nära vänner. Det var jag, Sebastian Ingrosso och Axel Hedfors och Erik Prytz. Som jag berättade förut så var vi alla utomlands och fokuserade på att bygga en karriär. Vi såg att det inte riktigt fanns någon support här hemma och förstod att det var på utlandet vi var tvungna att satsa. Vi möttes alltid i Stockholm efter varje helg som alla hade varit ute och spelat. Vi startade ett kollektiv som vart senare kallat Swedish House Mafia. Runt 2006 så fanns det ett forum i Sverige
där dansmusiksproducenter skrev till varandra, la upp nya låtar, la upp bilder, tipsade varandra om dansmusik. Med tanke på att dansscenen var så liten då, som jag förklarade tidigare, så fanns det ett ställe online där alla hängde. Jag, Sebastian Axel och Erik Prytz, vi hängde ihop. Vi kommenterade ihop på forumet och skrev under med Swedish House Mafia. Senare år så flyttade Erik Prytz till London. Han flyttade dit ganska tidigt. Han signade med ett engelskt skivbolag. Han ville fokusera på utlandet mer, och eftersom han inte flyger så var det lättare för honom från London att ta sig med tåg eller båt eller bil till sina spelningar. Jag, Axel och Sebastian stannade kvar i Stockholm. Vi började göra mer musik ihop, och 2009 gjorde vi en låt som heter Leave the World Behind med Laid Back Luke. Den låten var början på Swedish House Mafia. Det var där vi började få bokningar som Swedish House Mafia. Kom in till alla festivaler. Vi började spela på Ibiza ganska tidigt.